Hej och välkommen tillbaka till Mix. Idag är det en ny video. Yes, och idag så ska vi ha en Mind Blow Taste Challenge. Vi ska veta det här, vi ska ha han, andra personen att smaka tre produkter. Och så ska han försöka gissa vad det är. Men han ska ha ögonbindel. Så det var lite svårare då. För med alla andra sinnen så måste ju skärpas. Så det var på det här sättet istället, och jag tror vi börjar på, och så är jag kanske som ska börja se far ut, och han får föda helt enkelt bredvid vad han har tog för sin produkter, och jag far ut och väntar, och så får jag ögonbilder och ögonbinder om en stund. Så igen, nu kommer det vara så att jag kommer få ögonbinder. Jag väntar, jag tror det väl bättre att jag lägger det här kanske, jag vet inte. Ja, men nu ska vi få till kylskåp, ja, så häng med. Ska vi ta fram här som jag vill ge åt han. Ska vi se, jag har inte bestämt så det 100% här ännu vad han ska ta. Men jag funderar att han ska få ett lilla glas lite Kina. Som det är kinesisk sojasås. Ett pico pico lilla shotglas förstås. Vi vill ju inte ta kol på honom i sommarvärmen. Vi tar lite lax, det kan vi ta. För fisk är han ju lite rädd för. Ja, nu så jag helt enkelt kommer jag lägga det här på mig. Jag fick lägga på det själv, typ. Och vi kan testa lite tester att inte sina. För att, okej, okay, så ni får testa hur många sina att ni fäller på. Fråga om många ändå. Alltså, vänt. Nästa min bara rinna. Om han får mest vätskor, vet ni vad det här är? Rödvinsvinäger. Det var tre saker, det var väl bara det som vi skulle få ha, men ja, det är dags att ta in något då. Oh shit. Hela, oh shit. Alltså, det är så god. Är det en hund framför oss? Nej, bakom det. Ja, i alla fall, det som kommer hem är att jag ska ta en testprodukt nu då, som jag ska testsmaka, som Jakob kommer test. Alltså, gå inte snabbt på det här, det är jävla äckligt. Är vi framre? Okej, Fossen, välkommen tillbaka. Ja, tack. Är du redo för första produkten och test? Ja. Vi får se hur fort du vet vad det är. Men jag kan vara så snäll och säga, du behöver inte ta allting. Du behöver bara smaka lite av det. Här är ett glas så du kan ta i dig själv. Du vet vad din mun är. Nå, ja. Det vet du ju. Säkert. Fy fan, jag kommer äckla det här. Alltså, jag vet inte. Nåja, fy fett. Jag tänkte vad som var det här. Det här kommer inte vara. Det här kommer vara skojigt att se om man vet vad är direkt. Det här är vinäger. Visst är det så? Smaka. Här var vinäger. Eller hur? Ja. Vilken ordum är det? Äppel. Nej. Jag vet inte vad det är. Jag vet inte, alltså, jag visste att det var negativt på att det är shit. Hej, äppel. Alltså, jag vet inte, jag tänker på... Jag vet inte så begående, men... Som man... Här har som man brukar laga majonnäs om. Man brukar laga majonnäs om. Det finns äppel, men negativt finns... jag kan inte nada med negativt, typ... Ja, jag vet vad typ är. Nej, typ. Jag vet vad typ. Rödvinsvinäger. Rödvinsvinäger, ja. Okej, nästa. Alltså, man har varit ymer där. Start. Jag hoppas att nästa... Alltså, fy. Ja, men han ska se det. Det han har ögonbindeln. Varsågod. Åh, det här kommer vara gott. Det här typ... Åh, en olja. Alltså, det är verkligen en olja där. Ja, men test smakar inte. Botten upp. Nej, aldrig. Oh, fy fan. Fy fan, fy fan. Var det salt? Ja, salt. Alltså, fy, vad är det här? Nej, du bara är. Nej. Du vet inte alls vad det är. Det är något som bara lägger typ en dressing eller något. Ta bort den här skiten. He.
är soja. Det är kinesisk soja. Jävla soja, så tur alltså. Okej, sista ska jag lägga mun på det. Den här får du nog säkert direkt. Här som en liten tröst. Är lax? Är lax det här? Ja, är lax. Jag hatar lax. Var är det där paprika du lägger på? Vi får efter ett par. Jag hatar allt. Jag hatar det här. Vem ska jag få vatten till? Du får ta av det, bint ögonbindel. Åh, oh, fy. Vatten. Det var inte, jag var en lax, jag trodde det var röka lax. Alltså nej, vet du, grava lax. Vad är röka? Något begav det, ja. Okej. Okay. Är det min tur? Mm, men jag ska, jag har rena produkter för att det stär ut i bin, så vi måste vänta med hem. Jaha. Nåja, Jakob, vad har du för förväntningar? För att vara helt ärlig, jag är lite smånervös för jag var ganska elak mot fossen. Jag tog två av de äckligaste vätskor man skulle kunna dricka som bara som man är. Plus lax och fisk är en av det värsta han vet. Så jag förväntar ju mig inte att jag ska få något bättre tillbaks. Om inte ännu värre. Så ja, jag är lite nervös. Hoppas inte den är jättestarkt. För senaste gången var den jättestarkt. Jag måste ha mjölk. Så jag hoppas inte den är starkt. Nu ska vi ge lite till ett skämt med Jakob. Han kommer tro att han kommer få något bra att typ smaka och dricks igen. Eller någonting, jag vet vad det är, kommer vara. Vätskefyllt kanske. Men så kommer jag precis då han säger att jag får smaka det här, så kommer jag ta ut med det här mentosen och lägga precis i samma timing då han ska få smaka det här. Så kommer jag se hans reaktion och höj det här och läskedryck, vad heter det? Lokal light. Cola light heter det. Lokal light. Cola light heter det. Och så ska vi se hur jag kommer lyckas. Då, vi börjar på dem. Jo, jag ska ta och hjälpa fossen att laga en lite speciell dryck här. Kan inget. Kan inget. Ja, nu ska jag få en sak till. Så jag tror vi tar den här. Vänta, den där är för mjuk kanske. Jag vet inte. Sån här. Så. Och så ska vi ha lite kul. Ska vi se vad vi ska kunna ta. Idag gör jag först så den. Oj, här. Ja, det, jag tycker ju inte om det här själv, men det är ju inte ganska sådär. Det är ju nyttigt. Så vi ska se något då. Sådär. Och paprika, någonting. Så den här tar vi. Tror jag. Här vitlök, paprika. Och, jag provar det. Jag provar det. Sådär, oj. Så kommer vi börja med den här. Och vet du vad jag... Jakob, det här är bara för dig. Och här är en liten kämp med dig också, så du vet. Så hoppas du tycker om det. Jag tyckte så. Ja, jag vet. Jag kan försöka känna mig framåt. Är du säker? Ja, jag tror. Men du kände ju sig själv så du borde vara ute. Men jag kan nog leda, jag kan slå på det. Kom ja. Och så jag känner du borde. Och så Susanne, så känner du dig skolan. Det känner du skolan. Ja. Är du beredd? Ja. Så tar du fram så bra du vill ha. Oh shit, jag är nervös. Du säger inte någonting? Nej, jag säger inte ett piss. Så det är som beredd och redo? Ja. Och den första en vätskedryck. Och han så kan du faktiskt hålla i själv. För här kommer du att läsa riktigt. Här som någonting som jag lagar. Är det något blandat? Ja, just det. Jag och Jakob faktiskt. Nej, jag och Toffe har lagat det tillsammans. Okej, jag vet en grej. Ja. Här kanel i.
Ja. Nej, nej, vad tänk, vad tror du är? Kanel, men vad fan är det andra? Ja, kanel har du rätt i. Är syrligt? Ja, syrligt. Är det citron i, ja? Ja. Det måste vara kanel, citron och det smakar mjölkaktigt. Ja, här är rätt. Okej, okay, jag hade rätt. Så. Det var inte så vidrigt ändå, det var ganska okej okay, faktiskt. Ja. Så 3 poäng av Jakob totalt då. Ja, det var bra gjort i det. Och den här, så det, är, det här kan hålla i själv faktiskt. Sista produkten så måste jag hålla i själv för att det kommer vara lite svårt. Jag kommer annars kommer läsa vad det här är. Ja, du fick dra lite på näsan. Nu får jag äta upp hela faktiskt. Ja. Är det avokado? Mm-hmm. Bara avokado? Nej, här är några kryddor på det. Jag vet faktiskt inte vad är det sista salta du lagt på, men... Paprika och vad heter det, vitlökskryddor. Men nu kommer det som, är, som ska vara lite sådär svårast förstås. Så det här så får du så kommer jag hälla det. Så du vet att du ska ha upp munnen. Ja, så ska du komma ihåg att så vi tar som är du beredd? Mm. Det kommer komma snart. You fucking asshole. Där. You fucking. Ja, det här slutar gott och bra. Det var ett roligt experiment. Jag kan säga att jag blev lite lura. Och vad tyckte Jakob om det här lilla kämpet vårt? Det var kul faktiskt. Jag är fucking blöd. Det var varm dag så jag tänkte du ville ha lite läskan. Bra i 30 plus grader. Men, nu ja. Vi säger så som vi brukar säga. Jakob, är du beredd med dem? Så säger vi bara tack för oss och snart kommer en ny video och så syns vi så bara ciao!